Även en statsminister måste väl få ha kul ibland. Ja, Stefan Löfven befinner sig just nu på jobbresa i USA för att träffa Barack Obama. Men mellan viktiga möten med världsledare ägnar han sig också åt nöjen. Efter ett besök hos FN i New York passade statsministern på att gå på spelning med svenska artisten Timbuktu. Och på den här smygfilmade videon avslöjas hans hemliga talang på dansgolvet.